Uppgift 7D. Hur snabbt sjunker temperaturen när det har gått 15 minuter? Okej. Då får vi börja med att derivera den här. Då blir y' är lika med 70e upphöjt till kx. Och sen får vi följa den här lagen, så flyttar vi ner k1 och gångrar med den. Och så efter det får vi ju sätta in 0,085 som var konstanten på k. Och då skriver vi f' av 15. Så vi vill veta sjunkningen den 15 minuten. Och då blir det 70 gånger e upphöjt till minus 0,085 gånger tiden som var 15. Och sen konstanten här som var minus 0,0. Om vi skriver in det på miniräknaren så får vi att f' av 15, alltså sjunkningen i 15 minuter, är minus 1,66 grader Celsius. Yes.